Hej på er! Här sitter jag med en moppecylinder som ska trimmas åt en. Ska helt enkelt fräsa upp hålet lite till 21 mm istället för 19. Och det här är ju någon Kina-grunka som man har köpt. Det är ju någon riktig skit faktiskt med vassa kanter inuti. Som, alltså det är rent stopp, så de ska jag ta bort. Egentligen skulle man enklast här bara att jag hade skurit ut en ny platta och gjort en ny jämn fin böj, men det ville inte kunden, så jag ska fräsa till den. Och den är ju 21 mm, hålet är 19. Jag har gjort detta innan på några mopeder. Det blir både maskinell håltagning och mekanisk för hand. För jag kan fräsa upp en ganska stor del av hålet. Men sen kommer en sån dum vinkel längst in som jag inte har någon maskin som jag kan vinkla och köra det med. Så därför blir... Längst in kommer jag maskinellt behöva gå in med en handhållen slipmaskin, men jag sätter den ändå i ett stativ och fräser upp det. Så det är vad vi ska göra nu. Trimma moppar! Ja, det är inte lätt att komma ihåg allt. Jag glömde ju att sätta på kameran när jag körde själva fräsningen. Om ni ser ner här. Det blev jättefint. Det är bara att det finns några pyttesmå kanter här nere nu som man helt enkelt bara ska köra av för att få en liten mjukare kant. Då sitter jag här igen vid svetsbordet. Ja, det blev ju inte riktigt som jag hade tänkt mig när jag skulle filma det här, för man är ju så mitt uppe i det och så ska man flytta kamera och allt det här. Så det tar lite tid och ni missar det. Men jag kan i alla fall förklara vad jag har gjort här nu. Den här aggcylindern nu då, den har jag öppnat upp hålet till stadiga 21 mm. Jag började med att fräsa lite. Sen har jag, eftersom det är en sån dum vinkel här längst in mot själva cylinderloppet, så kan jag inte vinkla. Jag kan inte böja den här helt enkelt. För att förklara det enklare. Jag har inga såna avancerade maskiner som femaxlig CNC-fräs. Så därför, för att komma åt den sista delen längst in, så har jag använt den här lilla slipgrunkan. Och när man slipar för hand så blir det ju aldrig riktigt så superexakt. Men det blir väldigt, väldigt bra kan jag säga. Det duger gott till den här moppen. Sen har jag efter detta så har jag polerar upp det jag fräser eller slipar då. Så att det blir en helt blank och fin yta. Sen brukar jag köra lite Scotchbrite efteråt och bara repa upp det ytligt. Så nu ska jag lämna över. Den här var lite jäklig om ni ser. Den här är ju gjuten i något sånt här konstigt gjutlegering av något konstigt slag. Så det var väldigt konstigt att slipa i. För det geggade ihop sig hela tiden fast jag körde med kyla, så jag vet inte riktigt vad det var för någonting, men ja, jag fick bort det. Och nu är det samma diameter på de här, så nu blir det, när man sätter ihop de här nu och stoppar in fingret här och känner, så finns det inga mellanrum. Det är slätt och fint, och han kommer bli supernöjd och han kommer åka jättefort med den här mopeden. Nästa film. Då ska vi laga en tank. En superfin tank. Den här
tanken fixade jag för många, många år sedan. Men nu har den varit läcka. Och nu ska vi vara extremt försiktiga med den här eftersom vi inte ska måla om den. Den läcker runt fästet här. Så det jag ska göra är att jag ska täcka tanken. Sen ska jag bara blästra själva svetsfogen. Och sen ska jag tigga tillbaka den med lite svag värme. När den här lackades och gjordes i ordning så var det inga tecken på alls att den skulle börja läcka så här ett par år senare. Utan det har väl bara kommit någonting inifrån som man inte såg. Men visst är han snygg. Mycket mopeder nu. Eller det är inte bara nu. Det har det varit i snart 40 år mopeder. Så tack för ni kollade. Vi ses.